Okej, hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Det är onsdag den 4 november och klockan är 07:59. Och ja, jag har då skola idag. Men jag tänkte helt enkelt bara vlogga idag. Och nu måste jag verkligen bry för. Alltså det är ingen sol ute, men jag tänker ha solbrillor ändå. Men ja, jag började 8:15, så jag skulle behöva bry för nu. Men jag har då sminkat mig jättesnabbt eftersom att jag vaknade lite sent idag. Så jag sminkar mig, lägga hår i en fläta, örhängen. Sen har jag en sån här topp som kommer från Shein. Och under har jag en topp från Gina Tricot. Och sen har jag ett par såna här utsvängda byxor, läderbyxor. Som kommer från Oys. Och sen bara lite smycken. Jag vill orka inte ta ringar eftersom att det hela tiden faller av. Ja, och sen ett Snöv Sweden halsband som jag alltid har på. Men ja, nu så ska jag helt enkelt jättesnabbt iväg. Men jag tror inte att jag kommer filma så mycket vid skolan. Och nu kommer jag antagligen lite sent. Ja, första timmen har jag i alla fall musikal. Planering, så att det så ska jag ha då. Och sen så andra timmen har jag samhällslära. Så jag kommer säkert bara på rasten öva då. Så att vi kommer säkert höras först sen vid jumpa eller något sånt där. För jag har jumpat tredje timmen. Så ja, men vi syns sen. Okej, så då hörni, nu, alltså shit, det är någon. Alltså vitsen, det blir så mörk. Jag har ju flätan då, så den är nu här under. Men det är så kallt, alltså oh my god. Men klockan är nu i alla fall 11:01. Och 10:10 så börjar jumpa. Jo, men så jag hade då först musikal på morgonen. Och ja, det gick bra. Så vi först sjöng vi faktiskt och sen planerar vi. Okej, sorry för att jag skakar nu. Nu är det skitkallt. Men ja, och sen så efter det, planeringen, så åt jag frukost. När jag köpt ett bröd från skolan. Hon var skitnice. Och så övade jag på förhör. Men alltså, förhör gick ju åt helvete. Alltså, det var ju bara med såna saker som inte ens har gått igenom. Alltså liksom, vi hade förhör då, eller först talade vi om Trump och Biden, han är kampen, om presidentvalet. Jag sa inte. Ja, okej, jag ska just far. Alltså ja, vi hade förhör då, och sen så efter det så gick vi igenom det som kom med i förhöret. Alltså det vi skulle, de där sidorna och den där webbsidan vi skulle läsa på. Alltså typ inget av det kom ändå med. Det var liksom så här om man får söka, alltså man inte behöver betala för sjukvården i andra länder. Jag hade ju hört om de där sakerna, men inte någonting om betalande och sånt där. Nej, alltså det, jag fick allt fel. Alltså, eller jag vet inte, jag såg inte. Det kom inte så här poäng, men alltså jag är 100% att allt blev rött. Så det var ju nice. Ifall jag inte skulle öva ett shit skulle det ha varit exakt lika mycket som om jag skulle öva allt som möjligt, för att jag skulle ändå inte ha vetat. Så det sög ju, så att liksom nu först vet jag vad som hände, för att nu tog vi det där presentationen om vad som på riktigt var till förhöret. Nåja, så ska jag i alla fall gå och byta om. Ooh, yes, oh my god. Oh jävlar, har du fått bollen dit? Va? Vad är det här? Nej men alltså på riktigt. Hello guys. What the shit, det här var inte när jag gick in på vässan. Jo, man då man vill. Är det här från parfymen? Vi sprutar parfym hit. Ingen aning. What the shit. Jag ändå jag vill liksom blott mig själv. Så vad var det? Nu har vi haft jumpa, oh my god. Ser du den här lyser? Men vi har haft jumpa i alla fall, klockan är 12:31. Och jäklar, det var massa meddelanden. Ja, men vi hade skitkul volleyboll idag. Ja, vi vann båda matcherna. Ja, eller andra blev lika. Tack vare jag och Isan. Ja. Nej, men vi hade riktigt bra lag. Alltså, alla var riktigt bra. På riktigt. Skitduktiga. Alltså, ja. Det var nog världens teamwork. Liksom. Alltså det där var världens bästa match, för andra laget var också bra. Yeah. Alltså det var hur kul som helst. Alltså, det, alltså vi ville fortsätta när timmen var slut. Yeah. Alltså seriöst. Jo, men vi ska nog äta i alla fall. Tänk 12:30. Jag är inte ens hungrig. Det är så konstigt. Är du? Lite sådär. Men ja, alltså jag fick ju fucking... Jag ska börja klippa det lite. Var? Nej, men alltså de där är ju typ fin. Så du får typ över skorna. Yeah. De har skor på. Men yeah, sen de har strumpor. Yeah. Så alltså,
Just med vad vi har jättesmå fötter. Ja. Så man ser ju ingenting. Det skulle inte vara så nice ifall det skulle vara också bota långa. Men som tur brukar man ju inte gå det här med strumporna. Ja. Men nu så ska vi helt enkelt och käka mat. Hej då. Okej, så där hörni. Nu har jag då precis slutat skolan. Just 14, klockan är 14.45. Så jag slutar nog för en liten stund sen. Men jag hade engelska förhör nu då, sista timmen. Och delprov. Och det tog typ hela timmen. Och sen dessutom hade jag glömt hörlurar. Så jag måste ta någon sån här från skolan. Nej men alltså det funkar typ inte. Och sen måste jag gå där och greja runt. Och det var som ingen funkar. Och jag bara alltså hold up. Så måste jag typ fixa på datorn då istället. Så ja, det skete sig så det tog riktigt länge då. Men i alla fall, den är i alla fall gjord nu. Och alltså det var bara så konstigt. Alltså engelska prov är alltid så konstigt. Eller i alla fall det två senaste. Alltså det är som, man kan typ inte öva. För det är liksom, fast när man övar så typ vet man. Alltså det hjälper inte en liksom. Så att det är i alla fall klart nu, så det är skönt. Alltså jag tänkte somna typ för att det var så tråkigt att göra. Nu så ska jag helt enkelt hem. Jag har faktiskt inte så jättemycket planer. Alltså det är så skönt, jag har så många läxor tills imorgon. Idag är det ju som två förhör då och sådär. Så att igår hade jag lite att göra. Och vi gick inte igenom något nytt på samhällslära. Vi tog bara våra presentationer då som jag sa. Som det blir lite konstigt. Det finns inget jag kan sammanfatta heller. Så det är riktigt, riktigt nice. Och jäklar, solen kommer riktigt fram nu. Nämen! Okej, jag ska nu inte babbla så jättemycket. Alltså vet du, jag gör det. Oh shit, alltså det är riktigt fint där vid ett ställe. Det är som såhär, solen lyser genom molnen. Ser ni där? Alltså vitsi vad fint. Ja, men så jag ska nu i alla fall dra mig hemåt. Alltså jag kommer säkert måste ta en nap. Alltså jag känner det på mig. Eller som, igår var jag så extremt trött. Och idag så sov jag inte så jättelänge. Eller i natt då. Alltså jag blev så taggad idag på dagen att jag ska redigera. Eftersom att, alltså jag fick typ 4-5 nya prenumeranter nu. Bara på ett dygn eller mindre än ett dygn. Man blir så peppad när man ser att det liksom ökar prenumeranter. Det är riktigt nice. Så att, alltså jag blir glad för varenda ny prenumerant. Nu ska jag då äta den här pastagrejen som jag lagar. Det är bara en sån där påsargrej. Men jag åt det igår och jag tyckte det var ganska nice. Så ja, men alltså det är någon bacon-sakerna. Det är inte alls god. Alltså det är hård som sten, så jag försöker alltid ta bort det. Men nu ska jag i alla fall kolla på Ex on Beach. Alltså, ja, förra året så kunde jag kolla på Dplay. Men nu kan man inte kolla från Finland. Så det var ju skit. Men jag fick veta igår att man kan kolla från nya filmer. Så jag skitade. Så nu kan jag äntligen se det. Så ja. Let's eat. Båda singlar och äter tillsammans liksom på det här stället. Så kanske vi inte vågar öppna upp sig. För att man kanske... Men alltså. Åh, det här fick ju inte hända. Det fick hända, men inte så här länge. Klockan är nu i alla fall 20.04. Och jag har bara nappat. Alltså jag ska ju få... Alltså jag ska få till pulsen och städ. Men det känns som så jobbigt nu. Alltså jag vet att jag har sovit, men fortfarande så att börja få nu och städ. Jag måste se. Okej, nej men hörni, jag tror att... Jag kör istället på att redigera nu bara. Så ja, imorgon så kommer jag ha hål. Jag har hål från 11 till 14.45. Så det är ett riktigt stort hål ändå.
Så att därför så tänker jag, alltså jag har ännu inte ett samhällslärare jag kan sammanfatta. För jag har inte samhällslärare imorgon och jag har inget mer att sammanfatta för tillfälle. Eller egentligen så skulle jag ju kunna gå längre fram i boken och sådär. Men ja, jag har ju ändå två stycken sådana här stora hål, liksom tisdag och torsdag. Och sen dessutom på helgen så ska jag ändå inte ens vara med Jona. Jag vet inte hur det blir den här helgen. För att han ska ha typ hockeymatchen mitt i allt. Och så pappa ska hämta en traktor från Nykarleby. Alltså jag trodde aldrig att vi skulle ha en traktor på gården. Brorsan har då skaffat sig en traktor. Eller ska göra det. Ja. Nu ska jag helt enkelt redigera en vlogg. Eftersom att den ska komma upp imorgon. Jag kanske redigerar två. Beror på hur länge det tar. Och sen ska jag egentligen behöva äta någonting. Och duscha. Och ja. Vi tar det som jag kommer. Okej, nu blir det då mat. Så det blir chicken nuggets. Makaroner och söt sur chilisås. Eller vänt. Sweet chili. Söt chili. Ja, i alla fall. Och så försöker jag få upp sån här telefonvideos. Alltså, det här tar ju så länge. Och jag har bara 3 videos här. Jag har 23. Alltså, när skämtar du med mig? Okej, så där hörni. Nu är klockan 00:03 och ja, jag hade suttit och redigerat lite men jag började faktiskt ganska sent för att jag typ satt och talade med mamma och så har jag ätit. Och sen dessutom så försöker jag ju ladda ner det från telefonen eller så försöker jag lägga upp på driven då så att, ja för så brukar jag göra med vissa bilder. Men det tog så extremt länge, alltså det gick inte. Jag fick bara 2 videos i taget, alltså det tog... Alltså det tog en halvtimme nästan för att få 4 videoklipp dit. Jag sa att alltså det funkar ju inte om jag har 24. Hur länge ska ni inte ta då? Så då kom jag på att jag kan ju la med en sån här sladd till datorn. Så det gjorde jag sen. Så att nu, så det gick ju som på typ en kvart. 10 minuter. För jag måste bara hitta den här filen också. Men ja, så nu håller jag på att redigera i alla fall. Och sen så har jag också lagt upp en bild. Så det har jag hållit på ganska länge med. För att det är mycket med redigeringen. Och jag vill att det ska som se bra ut i bilden. Sen speciellt om man har så mycket bilder. Eller jag har tagit så många nu på senaste. Jag kom på att jag kommer att ha 2 vloggar efter varandra. Där jag bara photoshoot. Alltså folk måste ju tro att jag är helt dum i huvudet. Alltså det är just det att många tror ju att jag gör det för uppmärksamhet. Eller vissa lägger upp för uppmärksamhet och sådär. Men alltså jag gör det bara för att jag vill att mitt feed ser bra ut. Alltså det är typ därför jag också har många på arkiv för att... Nej men alltså jag vet inte. Och jag gillar att kunna visa mitt modeintresse. Eller liksom sådär. Att kunna där lägga upp massa outfits och sådär. Alltså det är typ det. Och typ att det ser bra ut. Alltså jag vet inte. Alltså jag har någon speciell fetisch för det. Men alltså det är helt sjukt alltså. Så nu för tillfälle ser det i alla fall ut sådär. Men vi får se hur det slutar. Det brukar ofta ändras hela tiden. Men det där känns ganska bra. Nej, det brukar alltid ändå skita sig. För man tar någon bild mitt i allt. Och sen så blir hela, alltså inget passar ihop något mer. Nu tänker jag faktiskt gå och duscha. För att håret kommer torka. Och det kommer ta riktigt länge. Så annars kommer jag gå och sova med blött hår. Och det är inte nice. Och sen dessutom alla har börjat gå och sova nu. Så att jag vill ju inte väcka alla den. Men imorgon så tror jag jag ska vlogga igen. Vet jag, mycket vloggas. Men alltså det, jag tycker typ det är skitkul. Nej men ja, så jag tänkte helt enkelt att jag skulle avsluta nu. För jag ska inte göra mer. Alltså jag ska bara duscha och redigera. Och sen kanske, nej. Eller? Jag skulle vilja kolla PH, men det kan bli ganska sent. Och då kommer jag typ måste ta en nap imorgon. Men ja, så hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Fast den blev lite knas där i mitten när jag typ 4 timmar inte gjorde någonting. Och nu egentligen i slutet har inte heller hänt så jättemycket. Jag är ju redigerad och sådär. Hållit på, men det är ju som inget ni har kunnat se på det sättet. Men ja, hoppas ni ändå gillar den. Så glöm inte att gilla, kommentera och... prenumerera, speciellt ifall ni är ny på kanalen. Och lägg på notiser för att inte missa en ny video. Men ja, hoppas vi syns i min nästa video. Hej då!